Jag var nog ganska tidig just med målbrottet. Man vill inte vara först, man vill inte vara sist. Man vill helst vara som, liksom, där alla andra är. Väldigt många i min klass hade redan kommit in i målbrottet. Till skillnad från mig. Jag var ganska sen. Mina kompisar märkte liksom efter sommarlovet från femman till sexan. Efter sommarloven eller lov, när man pratar med folk, då det blir så att din röst har blivit jättemörk, så man blir chockad. Resten, alltså, du märker inte att den ändras, men om du kollar tillbaka typ hur du lät innan, jo, du var jätteljus. Ja, när man kommer in i målbrottet går det inte exakt att veta, för alla utvecklas i sin egen takt. Men klart är att det händer någon gång i puberteten. Och för killar brukar puberteten dra igång när man är mellan 11 och 13 år. Men den kan starta både tidigare och senare. Hur länge puberteten håller på, det är också olika. Det kan vara så länge som i 5-6 år. För vissa märks målbrottet tydligt. Alltså, rösten kan hoppa mycket upp och ner lite när som helst. Andra får en mörkare röst utan att de tänker på det. Från min klass då, så vill jag helst vara mitt emellan. Så att jag inte kände mig utanför eller lite för tidig eller så. Alltså jag var mellan. Jag var ganska mellan. Jag vill inte vara tidig och inte sen. Så jag var typ perfekt för mig. Mitten är ganska skönt, för då kommer man in ganska osynligt. För om man kommer först så märker liksom alla det. Jag tror man vill vara när de andra är. Så man vill nog vara en i mitt emellan. Så man slipper vara ensam. Även om det inte går att styra när man kommer in i målbrottet, så kan de många känna igen sig i känslan att vilja slippa vara först eller sist, för att liksom inte sticka ut. Och som vi hörde, en del tycker det är jobbigt att inte ha full koll på rösten, medan andra längtar efter att få mörkare röst och kanske ibland till och med fejkar att de kommit i målbrottet. Några killar var desperata för mörk röst. Folk kunde komma ena dagen liksom så här, match och liksom höjv och humor och liksom så. De gjorde sin röst mörkare med flit. Alltså de typ spelar coola liksom. Det är som att de är manliga. Först, alltså ena sekunden de pratar ljus, bla bla, sen de bara, jo, jag har också gått in i målbrottet, ändrat sin röst. Man känner sig lite mer så här som en kar, alltså man känner sig lite äldre när man får målbrottet. Man fick lite mer respekt av de andra när man hade en mörkare röst. Ibland så kan det kännas jobbigt att vara den som är först eller sist. Men då kan det vara skönt att tänka att det är något som alla faktiskt ska gå igenom. Men att det kan hända vid lite olika åldrar och lite olika takt. Det finns ingenting som är bättre eller sämre med att vara tidig eller sen. Även fast man kanske har jätteljus röst eller om man har jättemörk röst, ska det inte spela någon roll. Jag tycker att man ska ta det ändå med någon slags stolthet. Men nu håller man på att bli vuxen. Nu är snart puberteten helt igång. Min kusin brukade alltid skoja med mig och säga att jag låter så här som djur. Jag var fotbollstränare och några knattar då och skrek och så bara försvann rösten. Det var en teaterrepetition. Jag skulle vara arg på en annan person. Där så gick jag alltid upp i facett. Så man kunde inte ta det på allvar. Om jag måste välja så kanske typ tidig. Sen. Tidig. Tidig. Tidig.